Oh my God, oh my God, it's a wonderful surprise. And I cannot get enough. Oh la la, oh la la, don't ever want this to be over. This to be over. In the clearance stands a boxer and a fighter by his trade. And he carries the reminders of every glove that put him down or cut him till he cried out, till his anger and his shame. I am leaving, but the fighter still remains. Velkommen inn, Pierre Strøm. Det finnes kvinner i siden og samme, og de glittrer som himmelens pæl. Men den endaste kvinna värd namnet är en ung rebell. Hon är ung rebell, hon är ung rebell. I vår klasskamp lyser hon segercell. Ett ögonblick, alla ni goda människor. Luften efter åskregn som att börja om från noll. Den mask jag en gång bar på har nu spelat ut sin roll. Med dig så sluts en cirkel, det blir då för länge sedan. Är det så här det känns att komma hem? Som stiger med solens fart, tänk alla famnar jag lämnat av väntan till dig. För jag trodde att du fanns och väntade mig. Alla dagar jag vandrat så sorgsen och trött, för att möta den vackraste människa jag någonsin mött. Drick ur ditt glas, se döden på dig väntar. Slipar sitt svärd och vid din tröskel stå. Bliv ej förskräckt, han blott på graven gläntar. Slår den igen, kanske en på ett år. Movits din lungsol, den drar dig i graven. Som du hör din egen sång, en historia, men läs mig mellan. Walking down no avenue. I met Louis Hayes in morning, where the bars were closing down. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Vi vet ingenting nu, vi vet inget idag. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Vi vet ingenting nu, vet inget idag. Och kalvar som nyss kommit loss, barfota utan strumpor och skor. Ska jag vandra med dig ut till sommaren där vindarna bor, till ros och förgätmige. Jag plockar smultron vid vägens kant och trär sen upp dem på strå, dansa lite till. Ska du inte ta det barfota, det vinner så skön. Vi vet ändå inte riktigt vad vi ska spela, så vi tar en svensk. Det är en historia om en svensk som skulle ringa telefon. Det kan man göra i Norge också numera, Sven.
Han skulle ringe fra Oslo til Bergen, og efter samtalet så ringde han veksel og fråget på gebyret. Han spraget, og da svarte en dam der på sentralbordet, svarte at det koster 175 kroner og 50 øre. Det var jævlig dyrt, sa han. Han var fra Landskrona. Det var jævlig dyrt. I Sverige, sa han, der kan man ringe åt helvete for det priset. Og da sa han, ja, det er mulig det, men i Sverige reknes det som lokalsamtal. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt står med blanke ark og fargestifter til. Og da kan du rette oppåt alle feil ifra i går. Og da får du det så godt i morgen kveld. Og hvis du ikke greier det, hvis alt blir like trist i en flydende virvlande vind, varje vår börjar kretsloppet åta sin gång. Det som slumrat får chansen på nytt. Låt det gamle begraves till koltrastens sång. Ta farväl utav tiden som flytt. För när isarna brister, ska du minnes mig vid en